Hej kompisar, det är dags. Jag ska rensa min bank. Jag ska göra slut på allt jag har samlat sen i julas, tror jag. Jag vet inte om jag rensade den helt i julas eller om det var. Jag vet att första gången jag rensade den totalt var när de nya hoppsalarna kom. Den jag har nu, den kanske inte är köpt där, men alltså de i den här modellen, ni vet, när de kom till Morland och vi bara oh my god, nya sadlar. Och jag var helt till mig och jag är typ lika till mig nu. Alltså jag måste sluta vara så exalterad över saker i ett spel. Alltså det kan ju inte vara nyttigt. Jag tänker på blodtryck och så vidare. Hur som helst, jag ska förklara hur hela bankgrejen funkar för mig i alla fall. Alltså jag tycker att det här är ett jättebra sätt. Såklart jag använder det själv. Vad gör jag? Jag ska inte åka transport hem. Jag ska ringa hem. Och sen så ska jag visa er. Och jag har försökt ändra med inställningarna nu. Så jag hoppas verkligen att det inte är jättehögt ljud ifrån spelet längre, för alltså om det jag har gjort inte funkar nu, det jag har gjort nu, alltså om det inte funkar, då vet jag inte hur jag ska kunna lösa det här. Då kan jag inte spela in med något ljud eller med någon annan, för att det kommer alltid låta jättehögt jämfört med mig. För grejen är att när jag spelar in, då ser jag ju, det är som staplar som rör sig liksom så här, och jag ser hur mycket den tar upp min röst och jag ser hur mycket den tar upp ljudet i spelet. Och just nu så tar det upp min röst mycket, mycket högre än den som på. Nu är det ju relativt tyst i spelet. Men den tar upp min röst mycket högre. Och jag hoppas att det faktiskt är så. Att det inte blir jättekonstigt sen när jag ska redigera. För det är så det har varit innan. Alltså jag är ju inte dum i huvudet, tror du eller ej. Jag ser ju hur staplarna rör sig där nere. Och det är därför jag inte har ändrat det innan jag började redigera videon. För att sen i videon, när jag redigerade, så blir det andra ljudet jag vet inte, det är jättemärkligt. Okej, i alla fall, jag ska visa er min bank. För att. Och jag hatar det där ljudet. Ja, här är första grejen då. Här är arkeologisaker. Det här har jag. Alltså allt jag ska sälja idag är sånt jag har dubbletter av. Eller saker som man inte kan ha till någonting förutom att sälja. Jag har lite ligger här. Det var min. Anledningen till att jag stod vid ödesridningen är för att. Det är liksom min lilla morgonrutin på Star Stable. Jag gör ödesridningen och sen drar jag en arkeologirunda i Epona. Eller så gör jag tvärtom. Idag började jag med arkeologin och gick till ödesridningen sen, men jag skiftar lite. Här är grejer jag ska sälja, så jag ska börja med att lägga ut i min väska. Anledningen till att det ser ut så här i min väska är att det här är saker jag använder. Det är mina klubbkläder och sen är det våra huskläder, det som tillhör huset, Solen, som jag är med i. Kan följa Sneakersolen på Instagram. Nu blir det skamröst reklam. Nej men om ni vill se vad vi gör på våra sjötestevent och så finns det där. Jag tänker att jag bara drar ut allt det här i väskan så länge. För att det jag ska shoppa är västernsaker ifrån Starshine Ranch. Och jag ber om ursäkt i förväg ifall det är någon som håller på med västern eller som är väldigt insatt som kanske stör sig på saker jag inte har en aning om eller har koll på eller uttalar fel. I'm so sorry, jag ska göra mitt bästa men jag är inte insatt i den här delen av hästvärlden överhuvudtaget. Så jag vill förvarna er i förväg. Alltså jag har ju bott här i Gyllenbladstallet, stallet Gyllenbladet, ett bra tag nu. Men jag känner att det är nästan dags att flytta. Mest för att jag inte vill åka transport mellan om jag ska sälja massa grejer. Jag tänker att det kan vara smidigt och trivs jag inte där så kan jag alltid flytta tillbaka. Hur som helst, det jag tänkte göra idag är ett litet experiment. Jag ska kolla hur långt jag tar mig på det jag har i min bank utan att behöva. Jag tänkte inte köpa någonting för Starcoins idag. Utan jag ska kolla hur långt jag tar mig på det jag har i min bank och det här är sånt som har tagit mig lång tid att samla ihop. Det här är liksom inte en veckas arkeologiande utan det här är, jag ska säga månaders arkeologiande. Och då, oj då. Och då har jag ändå inte gjort en arkeologirunda varje dag. Så vissa dagar har jag ju bara antingen inte orkat eller inte velat eller så har jag inte hunnit helt enkelt. Alltså vissa dagar så har jag inte, ja. Jag tänkte vi ska rida runt och titta lite här sen. Jag säger alltid vi. Jag tänker att ni är med mig. Alltså det här ser så himla mysigt. Det här ser inte ut som ett stall. Det här ser ut som en liten. Jag vet inte. Alltså jag tänker mig typ att man ska gå in här och så kommer man till en stor hall med öppet upp till taknocken. Och sen så på sidorna här och så där uppe så ska det hänga typ en så här. Inte en kristallkrona utan en ljuskrona som är typ gjort av ett gammalt
vagnshjul. Och då ska det vara levande ljus i den. Det är vad jag tänker ska vara här inne. Och sen på sidorna kan det vara typ så här, jag vet inte, konferensrum eller kontor eller någonting. Och så är det ett stall. Men ja, jag vill byta hemstall hit. Ge mig den fulla västernupplevelsen. Oj, jag tryckte inte ens på rätt. Okej. Vi börjar med att... Jag tror vi börjar med att sälja det jag har här. För jag kommer komma upp i max antal shillings ganska fort. Det var därför jag ville flytta, för annars så får jag åka fram och tillbaka så himla mycket. Nej, vänta. Butiker är ju här borta. Alltså, jag älskar det här stället redan. Även om vi inte har någonting att göra här. Alltså, vi kan ju hitta på saker att göra här. Men det finns inte så mycket att göra liksom, som Star Stable har lagt ut den. Alltså, jag tänker tävlingar och dagliga och så. Jag hoppas att det kommer nästa vecka och att nästa veckas uppdatering ska vara. Men nu ska vi inviga Starshine Ranch och komma och fira med oss. Och så ska det vara tävlingar och det ska finnas ny utrustning och jag vet inte, men någonting fantastiskt. Och sen veckan efter det så kommer ju kortrestarna. Eller jag antar att det kommer typ 3 av dem kanske. Och jag har ett problem, för att jag vill ju ha alla. Men jag har typ bestämt mig för vilken jag ska köpa. Det vet jag, ni gissar vilken det är. hur som helst, vi ska... Alltså, jag gillar att den heter Hackamore med mera. Och jag har ju redan tittat på grejerna här, så jag tänker inte låtsas att... Åh, det har jag inte sett det här innan, det är helt nytt för mig. Utan jag tittade ju här igår, men... Jag hann inte spela in en video igår, för jag skulle åka iväg. Så att jag har ju redan tittat på allting, så det här är inte mitt första intryck av något. Bara så att jag vill inte försöka lura er med det. Men att den heter Hackamore med mera, när det inte finns några Hackamore i shoppen, så jag hoppas att bosalerna, är det rätt uttryckt på svenska? Jag vet inte. Att de kommer nästa vecka. Och även benskydden, de vill jag ha. Okej, nu ska vi se. Alltså, jag har inte jättemycket västengrejer. Alltså, jag ska visa er sen. för att det är mycket av det som jag har som jag inte tycker passar ihop. Och jag funderar helt ärligt på om jag ska försöka rensa lite, om det är värt för mig att sälja saker eller om jag ska ha kvar det och sen... Jag vet inte. Jag har ju inte så mycket västengrejer. Just för att det är så mycket som jag tycker inte matchar ihop. Det är så här, jag hittar en jättefin sadel och så finns det inget trends i rätt nyans. Eller så är det en jättefin, alltså, jättefin liten filt som inte passar till någon. Alltså, jag älskar detaljerna på den här sadeln. Det här tycker jag dock är lite märkligt. Den här sadeln har ju stats. Alltså, den har ju 3 snabbhet. Det är bra. Det är det vi vill ha. Men den här har ingenting. Alltså, jag hade ju förstått om den hade haft liksom... Ja, men kanske en i vighet eller något. Men den har inget. Så jag vet inte om det har blivit en bugg. Den är ju... Ja, den var ganska mycket billigare. Väldigt mycket billigare än den mörka här. Men ändå. Vad försiggår här? kanske ska försöka sadla om helt. Haha. Pun not intended. Och köra western på mitt konto istället. Vad tror ni om det? Nej, jag blandar gärna. Den här är ju jättefin. Alltså, jag önskar att det var en ring, eller det är ju en ring, att man kunde sätta en extra jord i den ringen som är bakom, säger man, stiglädret. Alltså, det är stigbygeln sitter i. Jag vet inte vad det heter, jag har ingen aning alls. Att det satt en rem där också, då skulle nog behöva uppdatera lite. Och jag har sett spoiler-videos. Ni behöver inte rätta mig. Jag lovar, alltså, varenda gång någon skriver ja, men Hailey, det finns en spoiler-video, så att det här, alltså, jag lovar, 9,5 gång av 10 så har jag sett den här spoiler-videon, för att jag tittar på allt, jag hittar alla spoilers, men sen att jag inte sitter och delar med mig av det till andra är en annan sak. Jag vet inte, ska vi ha den här? Jo, men den köper vi. Vi köper den sadeln. Betalar med shillings. Och sen så får vi sälja av lite grejer här. Okej, sadeln. Vi säljer den. Och de här har ju fått... Jag har gjort en video om arkeologin i Epona. Nu har de ju... Efter jag gjorde den videon, typ en vecka efter eller någonting, så la de faktiskt till en extra intressant sten i träsket också. Så att nu finns det ju 4 stenar du kan plocka varje dag. Minst en gång om dagen. Ibland går det att plocka dem fler än en gång om dagen. Och ibland går det inte.
Och det är bara de extra intressanta jag tar. Jag har gjort en video om det, så kolla på den. Den är inte svår att hitta. Den finns, den är inte jättelänge sedan jag gjorde. Det är så jag tjänar mina shillings i spelet. Det jag säljer nu är bara sånt jag har dubbletter av. Jag vill bara... Åh, alltså det här tränset är så fint. Jag älskar det. Det behöver vi. Vi köper det med shillings också. Så nu har vi två. Kunde man köpa benlinden? Oj, vad billiga de var. Alltså, vi märker att man har blivit skadad efter några på Starstube, men jag tyckte det här var billigt. Vad är det här? Ser ni? Det kanske blir jättelitet för er, men titta. De är ju lila där. Vad händer? Ser det ut så på de andra också? Varför kan jag inte... Så, kolla! Det är lila där. Ser inte alls ut som de jag vill köpa. Men de där vill jag nog ha. Så. Nej, jag har ju fortfarande pengar kvar. Vad ska jag köpa då? Alltså, jag längtar så tills det kommer grimmor. För att det verkar ju verkligen som att vi kommer att få grimmor nu. Med tanke på att de har visat upp det i trailern till kortrestarna. Alltså, för det känns inte som att någonting de skulle lägga in bara för att visa upp i en trailer. Utan det känns ju som något som borde komma till spelet. Likadant med Bosal-trensen. Bosal? Bosal? Jag vet inte. Okej, jag ska hämta mer grejer och sälja och sen så ska vi gå tillbaka och shoppa mer. Massa shopping. Ah. Så. Måste... Kanske inte tömma min bank. Jo, jag ska köpa kläder också. Haha. Jag vet dock inte riktigt hur jag ska få plats med de här kläderna för att jag har helt ärligt börjat fundera på om jag ska... Oh, det där smällan att jag hatar det. Om jag ska sälja grejer. Alltså för kolla här. Alltså jag tycker inte jag har jättemycket hjälmar ändå. Alltså nu får jag tänka på att det som ligger här är också sånt jag har sparat från typ... Ja men, Alla hjärtans dag. Det här kanske inte var från Alla hjärtans dag, men... Jojo-Siwa-hjälmen, den kan jag inte sälja. Den är legendarisk. Och min kycklinghjälm, jag har sparat en bara för att jag inte hade plats med andra. Jag hade alla i alla färger innan. Nej men alltså sånt jag har fått från högtider och sånt vi har fått ifrån uppdrag. Till exempel en... Där tror jag det är vi får ifrån uppdrag, va? Eller? Nej. Den! Den är det. Den vill jag ju inte sälja för den kan jag ju inte köpa tillbaka ifall jag skulle ångra mig. Sen McDonalds-kepsen vet jag väl inte, men jag har ju ändå sparat alla andra födelsedagssätt så då vill jag ju spara den. För hästgrejerna skulle jag kunna lösa jätteenkelt. Det är bara att kasta på hela set på hästarna ute i hagen så har jag helt enkelt de sparade som ett set på den hästen. Men kläderna kan jag ju inte göra så med och det är kläderna jag har mest problem med. Alltså min hals håller på att låta hela tiden. Ni ser, alltså jag har ju hål här och var jag skulle kunna lägga in mer grejer men jag kan ju liksom inte sortera så som jag vill. Snälla Starstable, gör så att vi kan lägga masker och glasögon i sakflikarna. För då hade jag haft två hela, okej, en och en halv i alla fall, flikar lediga där jag kan lägga mer kläder. Så jag kan shoppa mer och bidra till Starcoins-köpande Starstable. Vill ni inte det? Vill ni inte att jag ska köpa Starcoins och ge er pengar? Vill ni inte det, va? Här är mina högtidsgrejer. De har hamnat här. Här har jag lite mera saker. Så och så och så. Så där. Och i väntan på en ny quarter häst så får jag väl gå och hämta min gamla trotjänare. Lilla Onyx. Han är så söt. Kom, du får vara här. Så. Hopp av. Så där. Alltså Onyx. Fast jag har aldrig tänkt på honom som en västernhäst liksom. Han har ju fått bli hopphäst i serien. Som jag har lagt ner för tillfället. Alltså jag vet inte, jag kanske gör klart den i novellformat eller så senare. Men det kommer inte att bli någon serie så som den har varit innan. Det blir det inget av. Så att det är ingen mening med att fråga. Varför sitter man i halva sadeln? Vad händer här? Det här ser jättekonstigt ut. Oh, titta, han är lite stel i benen. Han har stått inne länge. Han har stått inne väldigt länge. Typ. Jag vet inte ens när jag hade... Jo, jag hade honom ute igår. Alltså, det var onsdag igår. Då hade jag honom ute en stund på morgonen för att det blev som en... Jag vet inte om man ska säga en bugg. Men Smallstable kom tillbaka en stund efter att servern startades om liksom på natten. För att de har ju en tid där de nollställer typ tävlingsresultat och grejer och sånt där. Oh, hej. Och då så kom de små hästarna tillbaka så att jag passade på morgonen att fota några av mina favoriter inne i stallen.
Jag var så glad. Och då hade jag Jonnyx. Men annars, alltså, han är inte ute och springer särskilt mycket. Ni får tänka att han har ju varit med om väldigt mycket olyckor när han har spelat in till serien och så. Så att han förtjänar kanske lite ledigt nu på äldre dagar. Alltså han ser ju till och med gammal ut. Alltså jag tycker att han ser ut som en gammal men ändå rätt välmusklad häst liksom. Alltså en gammal häst som har hållits igång och hållits fräsch. Alltså det ser ut som en liten matta, jag måste ha den. Så där, nu blev du fin Onyx. Och han bara, ja, jätteglad. Men jag kan ju inte se ut så här, det här passar inte alls ihop. Så nu måste jag springa tillbaka och hämta mer saker jag kan sälja. Det här var varför jag ville byta hemstall. För att förstår ni hur jobbigt det hade varit om jag hade inte bytt hemstall. Och så hade jag fått åka transport emellan. Det hade varit väldigt jobbigt för mig. Känns väldigt kontraproduktivt att sälja massa grejer för att få pengar. Och sen slösa upp pengar på på åka transport. Har jag rensat alla mina dubbletter med kläder och sånt nu? Det borde jag väl ha gjort. Då ska jag ge mig på sakerna istället. Alltså det här är så irriterande att det inte laddar fort nog. Det går inte fort nog för mig. Jag tror inte att jag har några fler dubbletter här. Alltså anledningen till att jag har massa av de här blåa, det är för att jag har dem på mina hästar när de är i hagen. Det är deras pyjamas. De skydden kommer från Lifetime-shoppen. Så att om man är Lifetime Star Rider så kan man gå och hämta ut dem där gratis. Nu ska vi se. Nej, men jag tror att jag har rensat allt. Här, det här. Ah, här är min bank. Ser ni? Alltså man säljer ju de här för mycket shillings. Tänkte säga pengar. Okej, men vi tar med oss några stycken. Och sen så ska jag köpa lite kläder som jag inte vet vad jag ska lägga. Alltså jag inser ju själv att jag har skapat det här problemet för mig själv. Om jag vill ha mer plats i garderoben så är det antingen bara sälja saker eller låta bli att köpa nya grejer. Men grejen är den att de sakerna jag har i min garderob, de har jag ju antingen köpt för att jag tycker att de är fina. Eller så är de alltså någonting som jag har fått ifrån uppdrag som inte går att köpa igen. Och då vill jag ju inte sälja det. För även om det inte är fint så vill jag... Det låter jättedumt. Även om det inte är någonting som jag kanske hade köpt personligen om det gick att köpa istället för att man fick det uppdrag, så vill jag ju ha kvar det för att det är liksom ett minne. Men jag vet inte, alltså jag kommer ju få börja rensa snart. Oj, ursäkta. Nu ska vi se. Nu har vi köpt ett set till Onyx. Han är jättestilig. Vad ska jag ha för något då? Alltså en jacka. Oj, oj, oj. Åh, vad mycket mönster. Aj, mina ögon. Aha. Alltså den är jättefin. Men det blev för mycket med allt med sadeln och... Säger man schabrak? Filt? Voilock? Vad säger man? Alltså med jag vet att det heter schabrak på det. Alltså inom engelsk ridning. Ni behöver inte rätta mig på det. Men till en västernsadel, vad säger man? De här vill jag ha däremot. De är jättefina. De är tävlingsbara också. Yes! Och så vill jag ha den hatten. Jag ska kolla vad jag ska köpa nu. Alltså den här hatten är ju legendarisk också. Jag måste ha den med. Handskar behöver jag ändå inga. De här var fina. Såg ut lite som så här. Om de hade inte haft om de inte hade haft ett högt skaft. Så tycker jag att de hade påminnt om så här. Jag vet inte, vi hade sådana när jag var små i alla fall. Som innetofflor, typ mokasiner kallades det. Alla de här glasögonen som skulle finnas här har jag redan. För att jag är en hoarder. Jag inser ju själv att det här är ju ett problem jag har skapat. Det, alltså. någon sadelväska behöver vi inte. För jag på om vi ska försöka köpa det här sättet också. För att det var väldigt fint. Jag gillar det, även om det var mycket mönster och färger på. Sadeln är också fin. Och den här är ju faktiskt tävlingsbar. Vad tränset är också. Ja. Och, hallå? Den med då antar jag. Ja. Alltså fast de kallade ju schabrak här. Så jag antar att jag får kalla det också då. Jag minns en tid när de kallade alla schabraker för filt. Och jag var så upprörd. Och så hade vi inga sader gjort. Alltså det var bara jobbigt. Jag skojar bara. Alltså nästan inte förstår min sarkasm. Alltså jag är ledsen att jag gör det förvirrade. Okej, vi ska köpa... Alltså jag vill ju ha den här. Men det passar ju inte till det här sättet. Det passar väl till det andra kanske. Fast jag tycker sadel är lite väl ljus för att ha en så mörk skjorta till. Jag vet inte. Alltså jag tycker att det är fint.
Men jag känner inte att det är någonting jag känner att jag måste ha just precis nu. Och den här är också fin, men alltså det är alldeles för mycket för mig. Alltså jag tycker det blir plottrigt. Den är jättefin om man skulle ha den bara för sig liksom. Men inte till det här sättet med så mycket mönster. Nu ni. Nej, jag måste dela lite på den tror jag. Så att jag inte... För annars så känns det som att jag slösar på mina resurser här. Om jag säljer den hel och får mer än 10 000 för den. För då... Vad är det här för musik? Alltså det är jättemysig, men det får mig att fänka. Tänka på filmen Louise. Alltså det är en film. Har ni sett den? Så, nu är det max här. De här behöver vi ju. Det är ju uppenbart. Så de köper vi. Och sen är jag fattig igen. Okej, vi säljer allt. Det är bara att gå all in och göra slut på banken. Förstår ni hur mycket jag måste arkeologa för att... Det kanske inte... Oj. Nu gjorde jag precis så det jag sa att jag inte skulle göra. Ah, ja. Oh well. Vi behöver den. Och... Jag tänker på all arkeologi jag måste göra. Nej. Om jag säljer den då? Okej. Sådär. Får jag sälja den då? Ja, men nu. Det här går bra. Så. Jag behöver något som kostar 100. Ja, det är nästan 100. Har jag något som... Nej, men där är min nya hatt och mina nya byxor. Jag tar på mig dem så jag inte råkar göra något dumt för att jag är klantig. Alltså, jag vill ju ha den här hatten också. Den är väldigt fin. Har jag något mer jag skulle ha här? Stövlarna, de måste jag ha också. Men de var ju billiga. Är det de som inte har några stats? Ja, det är det. Men alltså, jag vill bara ha dem för utseendets skull, okej? Okay? Ah, sådär. Titta vad fint. Jag ska byta handskar och... Alltså, t-shirten funkar väl ändå, tycker jag nog. Jag hade velat ha en vit skjorta. Jag ska kolla om jag hittar det i min väldigt fulla garderob. Nu ska vi se. Alltså jag vill ju ha den där hatten också så jag får ju fortsätta sälja grejer. Jag orkar inte sitta och räkna. Jag insåg det. Precis. Jag säljer det här bara. Så där. 8100. Så jag vill hitta någonting för det. Alltså de här byxorna är fina. De passar ganska bra till det här också. Men jag skulle nog vilja ta en annan häst, tror jag. En lite ljusare häst. Det känns som att de smälter in väldigt mycket med hästens här. När jag har den här mörka hästen. Alltså den här tröjan är fin. Men jag känner inte att... Alltså just eftersom jag har så mycket... Så mycket. Eller så lite. Jag har så lite plats i min garderob. Så det känns onödigt att köpa saker som jag inte riktigt känner att... Wow, den där vill jag ha just precis nu. Så jag väntar lite med det. Men jag vill nog köpa... Det andra sättet liksom. Nu köpte jag ljusa sättet. Titta vad fin han blev, Onyx. Min lilla västernhäst. Alltså har ni tänkt på hur gammal Onyx är? Han är många år. Ursäkta räkna. Alltså jag tror att han kom. Jag måste kolla. Nu ska vi se. Det här tar lite tid. För jag ska skriva på min telefon nu och söka på en grej. Men jag kan bara skriva med en hand för att jag, ja, ni vet ju, de flesta av er vet vi har gjort. Quarterhäst, SSO, yes. Nu ska vi se. När kom den här hästen? Alltså jag vet att jag köpte faktiskt inte den här svarta quarterhästen som första quarterhäst. Tror det eller ej. Jag spelade in en video när jag köpte kortresten när de kom till spelet första gången tillsammans med Felicia Nightlake och den finns kvar på min kanal. Det går att kolla på den. Det är jättekonstigt ljus i video för jag hade någon konstig inställning på skärmen. Så att allting ser typ, alltså jag vet inte, det ser ut som jag har något hemskt filter på. Jag har inte det, utan det var så spelet såg ut för mig för att min skärm såg ut så. Sen såg jag ju det i efterhand när jag bytte skärm att alltså jösses.
Vi köpte dem tillsammans, men jag köpte faktiskt inte den här svarta Onyx då, utan jag köpte en annan. Men när kom de till spelet första gången? När kom de svarta? Jag försöker se här. Alltså, för jag vet att de släpptes i början på 2015. Eller början vet jag inte. Nu ska vi se. Början på 2015. Alltså, det känns som att det var... Nej, jag vet inte. Det kanske var att, alltså det känns som att det var vår när vi spelade in videon, men det kanske inte var. Alltså jag vet i alla fall att det var inte vinter. Så, då har vi rätt ut det. Ja, men här får jag upp att det kom 2015 i april kom de. Åh, de är så fina. Alltså jag tycker verkligen det. Jag vet att de är inte rastypiska. De är inte särskilt verklighetstrogna. Men jag vet inte. Alltså jag tycker att de är väldigt uttrycksfulla ändå. Alltså ni får ju tänka på hur gamla de är. Titta på honom, han är gammal och trött. Alltså nej, jag vet inte. Jag tycker ändå de har... Alltså man ser ju att det är en äldre modell. Om du ställer den här bredvid... Ja, men vilken ny häst som helst i spelet. Alltså, du ser ju att den här är äldre. Men jag vet inte, jag gillar dem. Men jag tror också att det beror på att jag har sprungit runt så himla mycket med, ja, men just Onyx. För att jag har spelat in serie med honom. Och jag har haft honom på event. Och jag har haft honom på tävlingar. Och han har varit med om mycket, helt enkelt. Jag trodde inte jag skulle behöva tömma hela banken. Men... jag får nog göra det ändå. Alltså, min tanke var ju att jag skulle tömma banken för att shoppa. Så det är inte det jag menar. Jag är inte bitter. Men jag tänkte att jag inte skulle handla så mycket. Men det fanns ju två sätt. Jag tänkte inte på det. Okej, nu ska vi shoppa loss igen. Jag vill inte köpa det jag redan har köpt. Okej, vi ska köpa det här. Nej, jag måste ju sälja mina grejer först. Tänker jag på. Gör sådär. Nej. Vad får jag med sälja hela den där? Jag delar lite på dem. Man delar på saker genom att hålla in skift och dra. Om det var någon som inte visste det. Kanske kan hjälpa någon. Nej, vad gör jag? Jo, så. Jag blev osäker på vilket spel det var jag spelade. Ni får inte döma mig. Så. Yes! Okej. Nej, den kostar ju bara 9. Eller bara. Det är ganska mycket shillings, men... ja. Okej. Alltså, så himla fin. Älskar den. Men vi tar de här som en hel stack och säljer de här först för man får mer för dem. Sådär. Och sådär. Och sen dela igen. Så... vad har vi kvar nu? En sadel, ett träns och ett par benlinna, va? Eller är det mer? Alltså det är märkligt där att vissa saker är värda jättemycket och andra ingenting. Så. Förhoppningsvis har vi råd med någonting nu. Nu ska vi se. Sadel. Nej, så kostar den 10. Vad kostar tränset då? Det kostar bara 5. Vem sätter priserna här? Juvik Shillings. Alltså det hade inte förvånat mig om jag hade lyckats köpa allting med Starcoins ändå. För att alltså jag är så himla klantig. Det är en sån grej jag skulle kunna göra. Och bara, här, hörni, kolla ner till min bank och så köper jag allt för Starcoins och så har jag allting kvar. Så lägger jag upp den här. Vad köpte jag? Jag har inte köpt saden. Den ska vi köpa. Den fin. Så där. Då har vi sadeln, tränset, sadeln och schabraket, eller vad det nu kallas. Benlinderna behöver vi också ju. Behöver dem, säger vi. Mm. Det är också en sån här grej, jag måste börja... Alltså jag har ju de där blåa benlinderna jag visade er på alla mina hästar i stallet.
Och i hagen, de som kan ha benen, såklart. Men jag tror att jag kommer behöva börja byta ut dem mot andra pelindrar som jag har i min garderob för att det är så fullt där. Eller om jag gör så att jag sätter högtidsutrustningen på hästar i hagen kanske. Jag ska byta till en annan skjorta tror jag. Sådär. Jag vet att det finns en skjorta som jag tänkte på, men det är något rött på den. Så att jag vet inte om den passar in till det. Fast i och för sig, det är bara typ beige, brun och vit. Och jag säger beige, inte beige. Jag har alltid gjort det, kommer alltid göra. Folk uttalar saker olika, det är bara att leva med. Nu ska vi se. Men jag ska inte ha klänning. Rätt gulligt dock. Jag hade önskat att den här klänningen fanns. Alltså om ni tänker er till skärpet. Fast det skulle vara lite längre. Alltså uppifrån, från axlarna och till skärpet. Men det skulle vara lite längre ner. Alltså som ett linne typ i spets. Det hade varit fint tror jag. Men jag gillar ju inte riktigt linnena så jag vet inte vad jag vill ha det till. Det känns så naket på något sätt. Jag vet inte, det känns så tomt. Jag önskar man kunde ha lite halsband och sånt i alla fall. För då hade det sett bättre ut tror jag. Den här är också jättefin. Den hade jag velat ha som en t-shirt. Det var inte sånt vi skulle ha nu dock. Jag vet inte om vi ska ha en skjorta. Det här skulle kunna funka faktiskt. Eller? Tycker ni? Jag hickar. Om ni ville veta. Den kan... Nej. Ser lite plottrigt ut. Den kanske. Så det är den där kragen. Passar lite riktigt in kanske. Den är fin. Vit vårskjorta. Den tar vi. Så lägger jag den här där så att jag har den sen till min basic outfit. Och jag vet om videorna som finns om att jag ser basic ut. Jag har koll på vad folk gör. På olika plattformar, jag vet. Men jag bryr mig inte. Det är nice med allt det som passar till allt. Okej? Okay. Kommer ni ska på äventyr? Alltså, jag hoppas ju att det ska vara en sån här invigning nästa vecka här. Alltså, jag såg att folk la upp bilder på det här innan idag. Om att, för jag är rätt säker på att första gången jag var här uppe så var inte Onyx här. Sen loggade jag in senare. Onyx, va? Idris! Onyx var absolut inte här. Han har varit i hagen hoppas jag. Om han inte har varit ute och festat utan min vetskap. Jag hoppas inte det. Jag är rätt säker på att Idris inte stod här första gången jag var här och sprang runt igår efter uppdateringen. Sen loggade jag in lite senare igen för att jag vet inte vad jag gjorde. Jag gick från datorn och så blev jag taggad. Så loggade jag in igen. Och då var han här. Men så såg jag nu att folk har laddat upp. Alltså jag följer ju lite olika Star Stable-grupper på Facebook och jag följer ganska många konton på Instagram, alltså såhär spoiler och alltså såna konton menar jag. Är det en katt här inne hos mig? Gud vad rädd jag blev, jag visste inte att hon var här. Varför skrämmer du Matte för? I alla fall, jag följer ganska många konton. Och så såg jag att folk hade laddat upp att oh, men det var nog inte meningen att det skulle vara där för de har tagit bort honom nu. Men för mig är han ju här fortfarande. De menar alltså att han ska ha försvunnit när de startade om servern i natt. Alltså när de... vad heter det på svenska? Nollställde. alla så här dagens bästa och allt sånt där. Att man kan göra dagliga uppdrag igen och sådär. Jag antar att de menar att han försvann då, men han är ju här för mig. Idris, är det något du vill berätta? Vad älskar stil? Alltså kolla på det, han går verkligen all in. Jag vill dock ha den här jackan. Den var sjukt fin. Vill ha. Idris, kan vi byta? Du kan få min skjorta. Det värsta är ju att han skulle ju se bra ut i den. Han ser bra ut i allt. Det gör ju min karaktär också. Eller alla har ju... Alla ser likadana ut. Med olika hudfärg, ansiktsform och så såklart. Men alltså annars menar jag. Det är till exempel om jag skulle... Det jag menar är att vi har ju inte olika kroppsform. Som i verkligheten, alltså om jag skulle ta på mig Olivias kläder så skulle det absolut inte se bra ut för att hon är mycket längre än vad jag är. Så att något som sitter jättesnyggt på Olivia skulle ju se ut som en, jag vet inte, en plastpåse tänkte jag säga, men en tygsäck på mig för att det skulle vara för långt. Alltså kolla på allt det här, ni har antagligen redan tittat men jag tänkte bara ge er min, oj, min åsikt om det hela. Alltså...
Det är ju nästan så att jag blir sugen på att spela in en västerninspirerad serie. Men alltså, varför kommer jag inte ut ur den här hagen? Varför är vi dömda att vara här för evigt? Okej, vi kan gå till den. För det är så mycket. Alltså, dock så finns det en sak som stör mig. Det gör lite ont i mitt hjärta att de så... Alltså, efter så många år fortfarande inte har tagit bort det här. Kolla nu, om jag tar bort gränssnittet så syns fortfarande det här blåa glittret överallt. Och det förstör så mycket. Och jag skrev till Starstable och frågade om de inte kan göra så att det försvinner när man har... Alltså antingen att det är så att man väljer att dölja det själv. Eller att det försvinner när man tar bort gränssnittet. För att, alltså jag tycker att det här förstör så himla mycket. Alltså jag menar, om man vill ta en bild eller filma och så är det blått glitter i bakgrunden. Alltså jag stör mig mer än vad jag borde på det, tror jag. Vad gör då? Alex? Jag svänger inte ens. Men alltså det är så fint där. Jag älskar det här stället. Det här tycker jag verkligen att de gjorde jättebra. Och jag har fått frågan om vad jag tycker om att de skippar påsken i år. Och om det här är vad vi får istället för påsk, så absolut. Jag är helt för det här istället för påsk. Alltså påsken är roligt. Men så som det är nu så känns det som att det är lite föråldrat jämfört med hur spelet ser ut. Där springer den där hunden igen. De trodde jag var galen igår. Ni satt och spelade några stycken ifrån klubben. Och sen så började jag följa efter en hund som sprang runt stallet. Sen, där är den! Den, eller stallet. Alltså den sprang runt här. Och jag såg den och jag försökte följa efter den. De bara, det är ingen hund här. Mår du bra? Men det var den hunden som nätten sprang. Ja, i alla fall. Det jag ville komma fram till är att jag tror inte att påsken så som den har varit skulle ha passat in i spelet så som det ser ut nu, med tanke på att de har ändrat om väldigt mycket. Alltså det skulle väl vara typ i Silverglädbyn, för att där ser det ju likadant ut som det alltid har gjort, mer eller mindre. Alltså de har gjort lite justeringar och så. De har ändrat en del på Steves stall och hur det ser ut runt paddocken och alltihopa så här. Men det ser ändå någorlunda lika ut mot vad det gjorde innan. Där hade det väl funkat med påsken, men alltså, jag vet inte. Jag känner att de hade behövt uppdatera alltihopa, och då tycker jag nog, för att jag tror inte att de kommer att ta bort påsken för evigt, det var inte så jag uppfattar i alla fall, men att de kanske tar en paus från påsken i år och att vi får det här istället för samma gamla vanliga påskuppdrag som vi alltid har gjort liksom. Och jag vet inte, alltså påsken, visst det är väl kul, men jag tycker att vi får så gräsliga grejer. Alltså helt ärligt, jag tycker inte om saker som har jättegrälla färger eller har jättemycket olika mönster. Och just därför så har inte jag varit så jätteförtjust i sakerna vi har fått ifrån påskuppdateringarna. Alltså det var kul att leta påskägg och så, de här stora gyllene äggen, men nu på senare tid så har vi ju bara, det här låter ju bortskämt, men alltså vi har fått mat och fika och så i dem, så att det har knappt varit, alltså det har inte känts som att det har varit värt att leta, eftersom jag har i alla fall inte blivit taggad på att sitta och leta efter påskägg som jag dels inte får någon som helst XP för, och dels att jag bara får saker som jag inte använder ifrån dem. Visst, man kan sälja dem för lite shilling och så, men så att jag ser hellre att de tar en liten paus ifrån påskfirande och kanske uppdaterar det, kanske till nästa år, till något nytt som passar bättre in hur spelet ser ut nu, än att de fortsätter på samma gamla vanliga. Men det var inte så att de bara struntade i det helt och hållet och typ, jag vet inte, gav oss en påskkycklingshatt. Det hade dock varit gulligt, en påskkycklingshatt. Utan vi fick ju ranchen nu istället för en påskuppdatering, om jag förstod det hela rätt. Det var så jag uppfattade det i alla fall, så jag vet inte, jag kan ha fel. Men jag älskar det här stället. Alltså, jag känner att jag har ju mer glädje av det här, någonting som är kvar i spelet för evigt, alltså tills de väljer att ändra på det, antar jag, en påskuppdatering som är en eller två veckor och sen försvinner. Alltså jag älskar att de har gjort, är det bett i? Nej. Kolla, de har gjort en ny bettmodell. Hallå? Alltså en bettmodell som inte har funnits i spelet innan. Kan vi få titta på den? Men Onyx, nej, Onyx, han bara, hallå. Han är lite gammal, han förstår inte. Titta, en ny, allting bråkar med mig. Alltså, derp. Det där ska så bli omslagsbilden för den här videon. Yes. Så. Alltså, kolla bettet. Det är så fint. Och sen att de har gjort skygglappar. Och alltså, det är liksom detaljerat. Det är jätte, jättefint, tycker jag. Den här selen har väl lite att önska. Men den är väldigt detaljerad och fin.
Okej, vad ska vi mer titta på? Det är så mycket här. Så det här blir shopping och utforskning av ranch. Det här är ju vårt nya hem nu, vi måste utforska. Onyx bara, woohoo, this is my jam. Jag antar att korthästarna kommer stå här. Så att, alltså det här är så himla fint. Jag älskar det här. Jag är faktiskt rätt glad att de inte, jag har sett att folk har klagat på att det inte finns något strö. Men alltså jag är helt ärligt rätt glad att de inte har det, för jag tycker bara det ser konstigt ut när det är platt halm som ligger på marken och sen så svävar ju hästarna ändå en bit ovanför den. Alltså jag tycker bara det ser konstigt ut. Och just det, benskydden. Vi måste titta på dem. Titta! Alltså... Många som säger att de tycker att korthästarna ser ledsna ut. Jag tycker de ser liksom lugna och avslappnade och tillfreds ut. Faktiskt. Alltså jag tycker inte de ser ledsna ut. Så där står mina hästar om de bara är... Ja, de har ju inte alls samma kroppsformer liksom. Om de är nöjda med tillvaron liksom och bara står och bara är liksom. Men jag förstår inte riktigt den grejen. För som sagt, jag är inte insatt i västernridning. Men de här skydden, de får ju mig att tänka mer på hoppning, alltså typ terrängridning, än västern. För när jag tänker västern så tänker jag sådana här snabbbandage, antingen alltså sådana som man knäpper med kardborreband eller sådana, alltså lindor liksom. Det är vad jag tänker att man har till västernridning. Inte de här. Men jag tänker inte klaga för att jag vill så gärna ha de här i spelet. Och på mina hopphästar. Och i alla möjliga olika färger. Och grimmorna. Alltså jag hoppas att de gör... alltså det enda jag inte riktigt... alltså den är jättefin. Men alltså det här spännet. Det är så stort och bulkigt. Och jag tänker att det sitter så nära hästens öga. Så nära hästens öra. Nej, jag vet inte. Alltså kolla detaljerna i ansiktet på den här hästen. Den är så himla fin. Och det ser ut som att... Den här sadeln är en uppdaterad modell för att kolla, man ser liksom spännet här och det är mera... Alltså om ni tittar på min sadel... Vänta, jag får nog av. Ser ni att här sitter ju sadeln liksom fast under... Vad heter det på västensadlar? Stigbygeln? Stiglädret. Här är det ju liksom... Här är den ju faktiskt verkligen spänd i den här ringen som sitter här uppe. Jag hade velat ha en extra ring här bak också. Eller en extra jord. Vill ha. Älskar att Josh är inne på sin typ tredje uppdatering också i spelet. Vad är grejen med Josh? Alltså han ser ju bra ut. Det ser bra ut liksom. Varför rider han runt med sin häst i greva? Ingen vet. Eller han står ju bara här. Så att, ja. Alltså den här hästen. Jag menar om ni tittar på dem bredvid varandra. Alltså jag älskar min lilla Onyx-häst men... Om någon skulle fråga mig vad tror du att det här är för hästras som jag inte hade spelat Star Slam, inte visste. Jag hade typ, jag vet inte, det är någon gatukorsning. Jurvikisk gatuhäst. Ja. Åh oh, nej, Onyx, titta vad ledsen jag blev. Förlåt. Men den här, wow. Jag kommer ju ha ett problem för jag kommer ju typ vilja köpa alla och ha alla på en gång. Alltså, titta den här. En sak jag störde mig på lite direkt är att man drog, när jag gjorde uppdragen när man kom hit eller när man åker med vagnen, att hästen drar vagnen utan varken skacklar eller linor. Jag förstår inte riktigt hur det går till, men det är jurvikisk magi. Men alltså, selen är så detaljerad och tränset, alltså det är så fint. Ah, jag är bara nöjd med allting. Och här hoppas jag att det kommer komma tävlingar. En sak jag var lite besviken på, det var att när jag testade igår, jag vet inte om de har ändrat det nu, då kunde man inte sitta på läktaren. Och det hoppas jag att de ändrar i framtiden så att man kan sitta där och faktiskt ha lite, jag vet inte, uppvisningar, shower, tävlingar, vad som helst. Jag hoppas att Josh tävlingar kommer tillbaka och att han har uppdaterat dem lite också. För det tror jag kommer bli amazing. Lyser de här på natten? Hallå? Nu ska vi se. Åh nej, de borde ju lysa när man har fotolöjet, men det kanske det inte gör. Lyser de andra lyktorna? Det var inga lyktor i närheten. Ja. Hoppas de ändrar det så att man kan ha strålkastarljus här på natten. Hur mysigt? Bara helvild här. Det är
Det är så mycket att titta på. Alltså jag sprang runt här den korta stunden jag hade innan jag skulle åka iväg igår efter uppdateringen. Så sprang jag bara runt och tittade på saker och bara wow. Jag satt med några från klubben och vi satt och tittade på grejer och vi hade en liten picknick. Oj, förlåt att jag gjorde dig upprörd, typen. Alltså så himla söta. Älskar att de gör om sådana här grejer. Alltså som tuppen här till exempel. Och hönorna. Alltså det är så himla mysigt. Och sen är det så att man kan köpa hönsfoder. Man kan inte använda det till någonting än. Det är jag spelar in den här videon. Alltså det är alltid så att jag säger någonting. Och sen kommer någon typ 3 år efter och bara. Ja, fast det här är du dum i huvudet. Eller det är ju till det här. Och jag bara men. Om du tittar på en video som är 3 år gammal. Och inte verkar fatta att det har gått 3 år efter det. Jag vet inte. Är det du eller jag som är dum i huvudet då? Nej, jag vet inte. Alltså jag blir bara så matt i huvudet på att folk ska rätta mig för saker jag sa för 3 år sedan och som de har liksom ändrat. Alltså de har ju ändrat saker i spelet på 3 år, men folk verkar inte fatta det. Vart ska du gå? Hallå? Oj, han går som att han är väldigt, väldigt bajsnödig. Oj då. Den där tröjan var dock sjukt fin. Vill ha. Kan du byta? Du kan få min skjorta. Okej, vad sa han då? Den matchar ändå inte min sadel. Baj. Alltså det här. Här är samma sak. Alltså jag stör mig så mycket på det blåa glittret. Det är jättejättefint. Alltså jag hade velat ha en lägre dörr, en lägre grind. För att jag känner att hästen kommer att köra ner huvudet här och typ fastna på något sätt. I den här. Alltså jag tycker inte om sådana här vassa kanter eller vad man ska säga. För att alltså hästar är så stora och starka djur, men de är så bra på att göra sig illa på små saker. Alltså där man liksom bara, hur gick det här ens till? Och kan vi bara prata om åsorna? Jag orkar inte, de är så söta. Vill ha. Jag undrar om vi kommer kunna ha dem. Oj, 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 ursäkta. Bräkte precis åsorna åt mig, eller var det ett får? Kan inte åsorna skria? Och den här blomsterängen, alltså allting är så fint. Jag vill bara vara här. Är det där en NPC? Ja, det måste det vara. Det är ingen som har kortresten än. Vad dum jag är. Wow! Varför är det? Men titta, hon har ju den nya. Oj, hur sitter du människa? Vad gör du? Kolla, hon har ju den nya tränsat. Alltså, vad gör hon? Hon ser ut som hon verkligen så här helt borta. Alltså, titta! Och den här färgen. Jag har ju insett att jag kommer ju få göra en video som heter Tömmer hela min Starcoins-reserv. Jag kommer vara så fattig. Alltså kossorna. Det är så här kor med långa horn. Jag kommer inte vara med. Och ni bara, va? Är du dum? Alltså de är jättesöta. De har väldigt runda utstickande ögon. Men de är så söta. Samma sak som här. Det enda jag tänker på är att när den här balen börjar ta slut, så det är typ där nere, så kommer någon häst köra ner huvudet emellan här. För att det är enklare att nå. Och så kommer de sitta fast där. Det är sånt jag tänker på. Så det är så alltså det här stället är så mysigt. Jag älskar det. Jag vill vara här jämt. Nu kan vi titta på hästarna. Och hopp. Oj, ja det gick. Alltså den här. Jag måste liksom. Alltså titta detaljerna i ansiktet. Oj, den ser lite puppig ut. Vi störde den kanske när den stod här och bara chillade. Men alltså titta detaljerna. Den är så himla fin. Och den här är amazing. Också. Älskar den. Jag kanske stör henne nu när hon sitter och tittar på hästen här. Jag hoppas inte det. Alltså, tecken på benen och allt tecknen menar jag. Och så en ål och alltså den är så himla fin. Jag är så taggad på att de ska komma så att vi kan köpa dem. Så att jag vet inte vad jag ska ta vägen. Jag vet inte, har vi tittat på allting? Jag tror nästan vi har tittat på allting. Nästan allt i alla fall. Det är så himla mycket. Alltså det kom ju så mycket i uppdateringen trots att det inte var så mycket. Det var inte så mycket att göra. Alltså det kom liksom inte uppdrag och sådär. Men det är så himla mycket att upptäcka. Så mycket detaljer och allting. Men de hade ju bara kunnat släppa en, jag vet inte, en rund korall-ish.
och ett hus och bara, här har ni er ranch, varsågoda. Men det här är så nice. Alltså jag älskar det här. Jag vet inte vad jag har sagt det, men jag tycker verkligen om den här uppdateringen. För att det här är något som jag har saknat i spelet. Alltså något mer västernaktigt. Mer saker som faktiskt är fokuserade på hästar. Oavsett vilken ridgren man väljer. Eller inriktning heter kanske. Men det här är amazing. Jag lovar, jag har inte fått betalt av Starship för att säga att det är amazing. Jag tycker verkligen, verkligen det. Hej John. Det såg ut som jag fick en väninbjudan av John. Gud vad läskigt. Har jag något mer som jag vill inspektera tillsammans med? Jag tror inte det. Måste bara, alltså jag tycker verkligen om hur de har gjort ingångarna till ranchen. Det här är så fint. Kanske är så här. Här kan vi ta en bild. Där. Det här såg lite bättre ut än när. Alltså jag kan ju inte hålla på och förlöjliga Onyx. Han är ju min number one filmstjärna. vad är grejen med svengelskan? Jag tror att det kom med ranchen. Ja, nej. Jag tror att jag är färdig för idag. Alltså jag ser bara så alla ställen där jag ska fota. Och alla outfits jag ska sätta ihop. Alla western outfits. Och vilka nya hästar jag ska köpa. Och ja. Det kommer att bli dyrt. Men det kommer att vara värt det. Jag hoppas på en dubbelt Starcoins helg innan de släpper hästarna. För hästarna ska ju inte komma. Det är torsdagen jag spelar in där. De ska inte komma nästa onsdag utan onsdagen efter det. Så jag hoppas att onsdagen däremellan. Så hoppas jag att det är någon form av invigning för den. Så där det kommer typ lite tävlingar och såna grejer. Och mer utrustning. Och sen att hästarna kommer efter det. Liksom, så att vi är redo. Så vi kan göra oss redo för att köpa nya quarterhästar. För det hade varit amazing. Jag tror att jag har tittat på det mesta. Alltså jag har ju redan upptäckt allting. Men alltså sagt vad jag tycker om allt. Är du ute och går här igen? Har du inte kommit till toaletten? Här var en brevlåda med. Det såg inte jag förra gången. Den här grinden var rätt fin faktiskt. Vi ska bygga en grind runt vårt... vårt hus. Nej, vi ska bygga ett saket runt, alltså runt trädgården mot vägen. För det satt ett gammalt saket när vi flyttade in. Men alltså det har ramlat isär totalt så vi börjar ta bort det nu. Så vi ska göra ett nytt staket. Jag vet inte riktigt vad den. Men den här grinden var fin. Kanske tar inspiration ifrån den och bygger den likadan hemma. Jag hade velat ha en sån här, jag vet inte vad det här heter. En sån här grind med något över. Och så skulle det stå vår gårds namn här uppe. Det hade varit fint. Men vi har inte så stor gård att det, alltså det hade bara sett jättelöjligt ut. För vi är liksom bara ett hus och ett stall och ett garage. Så det hade sett jättefånigt ut om vi hade satt det där. Men jag tycker verkligen att det här är jättefint när man har så här ovanför infarten. Jag förstår inte varför inte min mamma och min styrpappa har gjort det på sin gård. För att där hade det passat perfekt. Jag vill ha... Okej, nej, nu är det faktiskt dags att avsluta den här videon för nu har jag babblat alldeles för mycket. Jag har släppt ut nästan hela min bank och jag har nya fina kläder, inte så mycket kläder men jag har nya fina västern-grejer till mina hästar. Onyx ser rätt nöjd ut, han har fått vara ute och andas lite frisk luft, han brukar ju få vara i stallet annars bara. Så jag hoppas att alla är lika nöjda som Onyx. Han är lite trött nu så jag tror att han ska gå in och få sin dagliga benmassage och lite äpplen. Och sen ska han nog ta en powernap tror jag. Han är ju gammal nu gubben. Men jag hoppas att ni får en riktigt bra påsk. Det är väl påsk nu helgen, är det inte det? Jag har inte koll. I alla fall, jag hoppas att ni får en riktigt bra helg oavsett om ni firar påsk eller inte. Och att ni har haft en bra dag. Och hej då!